södra Norrland. Söder därom fortfarande lite växlande molnighet. Norr därom lite mera moln under onsdagen. Nu Peter och Tilde. Tack. Tack så mycket för det. Kom. Kom. Snälla. Kom. Kom snälla, tack. Tror du hon funderar nu på vägen fram här? Ja, nu är hon jättefundersam. Uh-huh. Jag må leva, jag må leva, jag må leva ut i hundrade år. Jag viska och leva, jag viska och leva, jag viska och leva ut i hundrade år. Tack snälla. Eller här, du ska ändå vara kvar här ett tag. Du fyller ju år idag. Ja. Ah, hur vet ni det? Vem har kallat? Nej. Ja. Fågel som viskar i vårt öra, då vet du ungefär vilket team det är som ligger bakom det. Ja. Steg din man upp där vid 02.30 och kommer frukost på sängen. Han gjorde inte det. Det ska han få för. Nej. Nej, det är helt okej. Okay. Vi kan fira dig fram tills du kommer hem, så får familjen fira dig sen. Stort grattis. Tack. Tänk redan 32. Det är fantastiskt. Jag förstår inte vad tiden tar vägen. Nej. Så är det.